Nej men jag är osminkad. Nej men vi ska berätta en grej. Vilket det? Det är lördag. Det här lär man ju nästan dokumentera. Det är lördag, vad fan är klockan? Nej, 10:12. Och det är lördag kväll. Vanlig. Ska spela Ventia. Och dricka. Vad dricker du? Grönte. Jag dricker också grönte med mjölk. Och sen ska vi äta det här. Kiwi. Det är nästan lika kul som att vara en krokodilmage. Nej. Nej. Au. Hittar du något på golvet? Nej. Nu spelar vi. Nu såg du mina kort. Nej, jag såg dem inte. Nu ska jag visa. Jag har de här. Ah, ja. Nu ska ni får inte vara med mig för nu ska jag spela kort. Nej men gud, se hur ful vi är. Det tänkte inte jag på. Och sminka min pappa. Gud, det tänkte jag inte på. Oj.